Årets AI Svenska är ett nyinstiftat pris som delas ut av IT- och telekomföretagen och samarbetspartnern Teknikföretagen. Syftet med priset är att främja insatser, engagemang och arbete som för svensk AI framåt. Det gör vi genom att hylla och lyfta fram personer som bidragit till utvecklingen och synliggörandet av svensk AI. Göran Lindsjö, AI-rådgivare, Governo. Vid alla tekniksprång behövs det individer som fungerar som brygga mellan olika aktörer i samhället, och Göran Lindsjö är en av dessa speciella individer. Han har outtröttligt missionerat och visat på möjligheterna med AI i vårt samhälle genom hundratals föreläsningar, analyser, utbildningar och varit en drivande opinionsbildare. Han har även varit en ledande person i det initiativ som skapades av techbranschen för att hjälpa till vid inledningen av coronakrisen. Vinnaren presenteras på AI Summit den 11 november. Boka din plats på aretsaisvensk.se.